Vad betyder hållbarhet för dig? Många tror att hållbarhet bara handlar om miljö. Ja, men du vet, källsortering och sånt. Och ja, det stämmer ju till viss del. Men det betyder mycket, mycket mer. När man pratar om hållbarhet så kan man syfta på olika delar. Till exempel ekonomisk hållbarhet, social hållbarhet, ekologisk hållbarhet. Mycket måste ske i ett större sammanhang. Men du och jag kan också påverka genom våra egna val. Ekonomisk tillväxt får inte ske på bekostnad av naturen. Till exempel bör man främja innovation och företagsetablering som ger långsiktiga och positiva effekter. Köper vi våra kläder i den lokala butiken så bidrar vi till den lokala handeln samtidigt som vi sparar på utsläpp vid transporter. Hur vi konsumerar kan påverka både mänskliga rättigheter och miljö. Reflekterar du någonsin över dina egna konsumtionsval? Social hållbar utveckling handlar bland annat om välbefinnande, rättvisa och att se individens behov. I grund och botten handlar det om att skapa samhällen där alla invånare har möjlighet att uppfylla sina mål och sina drömmar. Det handlar också om hur vi tillsammans aktivt bidrar till det samhälle vi lever i. Det kan handla om de som år efter år kör upp våra skidspår för att vi ska kunna åka skidor i hela Kalix kommun. Hur man bygger lokala mötesplatser som kan ge invånarna nya sociala sammanhang. Eller vad vi på ett privat plan kan göra i vår vardag för att skapa ett gott klimat för vår omgivning. På arbetsplatsen, i hemmet, såväl som samhället i stort. Vad kan du själv göra för att förbättra det sociala klimatet runt omkring dig? Ekologisk hållbarhet handlar såklart om miljön. Den ekologiska hållbarheten påverkar både den sociala och ekonomiska hållbarheten. Vi måste nämligen se till att vi även i andra typer av hållbarhetsarbete inte förbrukar jordens resurser. Så att det vi gör idag är möjligt att göra imorgon också. Det handlar om att vi enskilt och tillsammans tar långsiktiga beslut. För tillsammans gör vi Kalix bättre och hållbarare.